Jag gillar det här fenomenet frikort. Alltså att man väljer en känd, ouppnåelig människa som man får ligga med fast man är ihop med någon annan. Men sen undrar jag lite grann kring reglerna. Alltså om jag skulle till exempel göra en sång om mitt frikort, brittiska skådespelaren Tom Hardy, som skulle hamna på YouTube och han skulle se den och vi kommer lite närmare varandra. Är det fusk då? Tom Hardy, listen to me nu. Stop hitting on me. Do you know what we call you in Sweden? Dirty lobster. So go home to Britain. Ja, programmet är slut. Vi ses nästa vecka. Hej då!